Hej och välkomna till en ny vlogg på kanalen. Jag gick precis upp. Jag har myst som fan med Selma. Hon är jättekälen. Sebbe körde igår. Så han har ju varit hemma liksom hela helgen. Och så körde han igår. Då blir hon ju jätteledsen. Alltså jag har ingenting planerat denna veckan. Eftersom jag inte har dator. Det är jättetråkigt, men jag håller i alla fall på att fixa en vlogg som ska upp denna veckan. Och den är liksom så här förstörd på vissa ställen och jag kan inte göra någonting åt det. Men det är lite så det får vara. För som det ser ut just nu så är det mer än en vecka kvar tills de preliminärt skulle få in datorn i lager. Men jag ska i alla fall försöka få färdigt den här vloggen nu. Jag har bara lite saker att fixa med. Sen har jag en annan vlogg som jag ska redigera. Som också ska upp denna veckan skulle jag tro. Eller? Jo. Det var faktiskt ganska fint väder idag. Eller va? Det är sol och så. Det är ganska skönt för nu i helgen så har det typ regnat varje dag. Och jag har varit så jävla opeppad på allting. Ja, jag måste även tvätta håret idag. För jag har en så här inpackning i så jag ska tvätta håret, tvätta ur den. Använda en annan inpackning. Jag försöker verkligen ta hand om mitt hår just nu för att jag håller ju på att ändra min hårfärg. Jag har gjort en avfärgning. Ska nog göra en till avfärgning om en månad tror jag. Och sen så ska jag börja bleka håret. Så jag håller liksom på. Jag försöker liksom att ta hand om håret just nu. Så att det inte ska ta någon stor skada. Här är hon. Lilla monstret. Jag är så jävla otaggad. Jag skulle typ vilja ligga i sängen hela dagen och chilla. Men jag ska i alla fall ta på mina skor nu och så ska jag gå ut och gå en liten runda. Jag skulle göra lunch nu, skulle ställa mig och göra en smoothie. Så går mixen sönder. Så ja. Det blir ingenting med det. Ska se om jag kanske kan göra det med hand, vad heter det? Stavmixern. Jag ska gå ut och kolla till mina växter. Så. Jag har värmt lite mat och såsen ser jätteäcklig ut. Det borde den lägga till kylskåpet. Jag vet inte riktigt varför jag satt mig här vid datorn för att jag tycker inte om att äta när jag spelar. Men får vi titta typ på YouTube på min mobil. God morgon, en ny dag. Jag sitter faktiskt och har en ansiktsmask på mig just nu. Alltså jag gör aldrig ansiktsmasker liksom på morgonen. Det känns konstigt. Jag tänkte att jag kanske ska sminka mig sen och jag kände att jag vill ha lite exfoliering innan dess. Så jag tänkte varför inte. Jag är så jävla omotiverad. Alltså jag tror att det är vädret för det är verkligen jättetråkigt väder. Det är full storm. Det regnar till och från. Det är typ 13 grader ute. Så det är liksom inte så här att man blir så glad. Och jag är även jättetrött. Alltså, jag sover jättedåligt när jag sover själv. Jag har jättemycket mardrömmar och vaknar jätteofta och sånt här. Så det har ju självklart varit så i natt också. Jag har även jättesvårt att somna på kvällarna. Nej, alltså jag är inte alls motiverad till att göra någonting idag. Men ja, jag tänkte ju att jag skulle ut och gå i alla fall. Jag vill verkligen inte.
Men jag tänker att ta en liten runda typ i en skog som ligger så här typ 2 minuter ifrån vår lägenhet. Jag har jättemycket disk som jag borde ta hand om också. Och sen så skulle jag behöva plocka undan i sovrummet för att det är kaos inne just nu. Men jag är så omotiverad till att göra någonting där inne bara för att jag vet att jag ska göra om i sovrummet. Jag ska göra en total makeover på sovrummet. Så jag är så omotiverad till att liksom så här hålla det icke-stökigt och typ så här plocka undan saker. Så jag gör liksom inte det, men borde göra det. För det blir bara jättejobbigt för att Selma tar alla mina grejer. Typ så här mitt smink och sånt här, hon tar det och går iväg med det, biter sönder det. Tar mina sminkpenslar och såna här saker. Så jag borde verkligen städa undan så att hon liksom inte får tag i sakerna. Och sen så blir de även sur. Katterna blir jättesura när det är stökigt. De tycker inte alls om det. Fick ett samtal precis innan jag skulle gå om att alltså vi har fått golvet sönder och har liksom varit sen vi flyttade in. Det är liksom i träfibrerna som det har rest sig och har varit 2 vaktmästare att titta på det. Han är när han kunde typ inte säga någonting. Han som har haft senast, han sa det att att det är tillverkningsfel, att det är liksom golvet har varit sönder när de har lagt det i princip. Nu var det någon annan som hörde av sig och bara, jag vill komma och kolla på golvet. Det känns lite som, alltså hur många ska kolla på golvet. Men nu ska det komma en annan och kolla på golvet i alla fall. Så jag tänkte bara städa upp lite inne i sovrummet så att det inte ligger massa saker framme där han ska kolla och sånt. Ja, det kommer komma någon och titta på golvet igen, Siri. Ja. Ja, det var ett jävla kollande. Ja, det var det. Det är liksom här. Ser man det? Jag ser det jättebra ljuset här. Jag vet inte om man ser det i kameran. Det har rest sig. Nu syns det nog. Här har det försvunnit en golvbit. Och liksom, vi har inte föranmält det för att vi vill att de ska lägga om golvet. För att det är det sista vi vill. För var fan ska vi ta vägen då liksom? Vi kan ju liksom inte bo någon annanstans. Och det blir väldigt svårt liksom med katterna. Om detta liksom ska bli en jävla byggarbetsplats, för de måste ju ta bort garderoberna som är här inne i sovrummet. De måste ju ta ut alla kläder och sånt också. Så det hoppas jag verkligen inte. Och sen om de kommer så att vi ska betala det, då kommer jag fan bli riktigt arg, för jag tänker fan inte betala en krona av det. För det är fan inte vi som har gjort det. Jag hoppas i alla fall att de bara typ, ja men där är ett hål. Och vi fixar det när ni flyttar härifrån liksom. Det hoppas jag. För vi är liksom bara felanmält för att man ska göra det. Så att vi liksom inte får skit för det senare när vi flyttar härifrån. Men vi får se vad snubben som kommer säger om golvet och så. Det regnar som fan nu. Jag fick precis ett samtal till och han som ska kolla på golvet skulle vara här om 20 minuter. Oj, vad du här? Hej Siri. Låg du här och sov? Efter han har varit här och kollat så tror jag att jag ska städa i sovrummet på sminkbordet så att det inte är så stökigt. Det är så jävla trött. Så satan vad det regnar. Nej, Selma, vi ska inte gå ut nu. Det regnar jättemycket. Jo, då är det inte så kul att vara ute. Jag tyckte först att jag skulle städa i kontoret, plocka undan där och sånt. Men sen så, det smartaste är egentligen att ta sovrummet, för det är där katterna härjar. Ja, var det någon här pilla på ditt golv? Ja, det är inte okej. Nej, det är en man här. Det skulle åtgärdas så de ska lägga om golvet. Men
Ja. Han sa det att det kommer troligtvis inte hända innan ja, alltså alla går på semester nu, så troligtvis efter alla har varit på semester, så någon gång i augusti. Eller efter augusti. För han sa ju det också, att här är väldigt lite plats och vi vet liksom inte var vi ska ställa alla möbler. För det är inte så att vi har mycket plats i de andra rummen och typ ställa en säng, för där får inte plats en säng liksom. Men han sa typ så att så som golvet var lagt så kunde de liksom bara plocka av grejer på den här sidan. Så i så fall kunde vi bara ställa möblerna i ena delen av rummet och inte liksom behöva dra upp allting. Och sen så tyckte han att det var konstigt att han inte fått reda på det innan. Han bara, ja, jag felanmälde det i mars. Så vi får se hur det blir med det när det kommer hända. Ser inte fram emot det. Han sa i alla fall att när det väl händer att de ska byta golvet så kommer det gå snabbt. För ja, för det är mest det som är jobbigt, för vi har ju ingenstans att ställa grejerna och katterna bor ju här och de gillar ju att springa fram och tillbaka och hej vilt, så det blir lite jobbigt med dem och så. Men det ska väl inte vara något problem. Jag håller på och gör mat. Jag hittar lite potatis, så jag kokar det så jag har typ mat till resten av veckan. Steker 3 schnitzlar har jag i alla fall för idag och 2 dagar till. Sen lite ärtor. Jag var tvungen att diska av denna för den var helt äcklig. Var är kaffet? Här. Oh, vilket obehagligt ljud! Så jag ska brygga kaffe och sen ska jag hälla i det i dessa här. Så att jag kan göra iskaffe. Och jag har sånt här skitäckligt Icas egna Skånerost. Köper aldrig om. Det blir Suegas nästa gång, för det är mycket godare. Jag har skjutit på matlagningen i jättelång tid nu. För att det är så, alltså jag tycker det är så himla tråkigt att äta mat själv. Alltså, jag kommer typ inte på någon rolig maträtt. Och så ska man sitta här och äta själv och laga maten till sig själv. Och det är så tråkigt och nej. Men nu hittar jag i alla fall mat så att jag liksom kan göra för lång tid så jag slipper laga mat de andra dagarna. Och även då göra iskaffe, för jag har inte druckit kaffe på några dagar och jag tycker om att dricka kaffe varje dag. Jag har ätit klart och jag funderar på om jag ska gå en snabbis till Ica för att jag har fått ett paket. Nu ska jag gå och hämta ut det. Det regnar så jävla mycket bara. Alltså det får bli en tur till Ica. Jag hämtar paketet och så kan jag visa er vad det är i. För det är min Look Fantastic box. Jag är tillbaka. Jag gick till Ica den sämsta tänkbara tiden. Det var så himla mycket folk som skulle hämta ut paket. Så jag ändå stod i kö ganska länge. Och det är så trångt. Och man vågar inte stå nära någon. För man typ är rädd för att bli nedslagen. Jag klarar mig och lever. Nu ska jag öppna paketet. Så här ser månadens box ut. Jag känner en doft direkt. Här är grejerna. Är detta från Sleek? Ja, en produkt från Sleek. Matte Me Ultra Smooth Matte Lip Cream. Hej Selma. Det är inte till dig. Nej. Du kan få en sån här. Varsågod. Jag gillar inte matt saker på läpparna, så denna kommer jag liksom inte öppna eller så. Sen har vi en Rose and Lemon Enrich Body Cream från Monos Spa. Jag vet inte. Jo. Oh. Den luktar väldigt naturligt. Mycket citron. Så heller inte detta kommer vara en produkt precis som jag använder, för att jag är väldigt sparsam med typ så här kroppskrämer som innehåller mycket parfym och typ vad heter det, excentriska oljor och sånt här skit, för att det irriterar huden väldigt mycket. Och eftersom jag har en del problem med eksem och sånt, så försöker jag hålla mig borta från såna grejer. Sen så har vi en Morning Expert Hyaluronic Serum från This Works. 2% hyaluronic acid, vitamin C,
Okej. Okay. Jag tycker ganska mycket om när man får så här prover på serum. För att jag använder typ alltid upp dem. Och det är nice att typ så här ha ett extra serum att använda utöver det man redan har. Men just nu kan jag inte använda den ena, för jag håller ju på att testa hudvårdsvolymen. Och jag vill inte använda något annat under den tiden. För att jag liksom ska kunna få en så bra uppfattning om produkterna som möjligt. Så att jag kan ge er en bra recension. Men jag kommer definitivt använda den sen. Sen så har vi en sån här med vitaminer. Och jag tycker inte om sånt här. För att det finns absolut ingen mening med att ta såna här vitaminer om man inte har brist. Om du inte har brist så har du inte brist. Och då behöver du inte mer av det liksom. Nu känns det som jag bara bashar hela boxen. Vad är detta? En tandborste? Nej. Blush brush. Eco-friendly, vegan. Det är nog nice att de skickar med liksom typ, alltså en borste som liksom är vegansk. För som jag som inte vill ha liksom borste av djurhår, så föredrar jag ju liksom om man får med en sån här. Den här ser faktiskt väldigt fin ut. Väldigt len och ja, men fint designad, och det känns som en väldigt bra pensel. Sen så, ja, det är sista produkten. Deep Moisture Night Cream från Madara Organic Skincare. Ännu en sån här grej som jag, ja, nej. Jag kollade ingredienslistan. Och ja, massa så här extrakter som inte jag vill ha på min hud. Det är en sån här stor hot grej hos mig. Så nej, jag kommer inte använda den. Så den här boxen måste jag säga att det här har varit den sämsta boxen som jag har fått faktiskt från Look Fantastic. Alla andra har jag ändå varit nöjda med, och jag har ändå fått, det kanske bara har varit en grej som jag så här inte har tyckt om. Men denna boxen, det var 1, 2, 3, 4 grejer som jag inte tyckte om. Och sen då 2 saker som jag faktiskt liksom är nöjd med. Det känns som att Look Fantastic boxar typ har gått väldigt mycket åt det här. Det har varit flera boxar där man har fått väldigt mycket så här saker som typ är naturligt. Och eftersom det inte alls är min grej, så är det en del grejer som jag liksom inte så har tyckt om. Men det kan ju också vara för att de typ har fått in väldigt mycket sådana märken just på Look Fantastic. Så att de vill att folk ska prova det och sen köpa det. Det kan ju vara så. Att de liksom inte har sålt mycket av det innan. Men ja, då vet ni vad jag tycker om denna månadens Look Fantastic box. Jag behöver redigera. Jag har ändå suttit och redigerat en del innan jag åt och så. Men jag har ändå inte, alltså jag bara precis börjat klippa. Så det är väl troligtvis det jag kommer att syssla med resten av kvällen. Men jag har precis tvättat mitt ansikte. Jag är redo för sängen nu. Så det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video och lägger upp. Hejdå. Vad är detta för hejdå? Kan inte ens röra här.